Nej, det är inte fel på bilden. Lyssna istället. Aha, en Porsche 911 tänker du. Vi tar en till. En Trabant. Tänk så många bilar det finns med speciella motorljud. Men det finns en bil som har många olika märkliga ljud för sig. Det är förstås Volvo 240. Vem kan ha förträngt det här? Eller fläktljudet? Och klassiker som den här. Och den här. Beep, beep.